tänkt att du och jag skulle åka till din hemstad tillsammans. Jag tror inte du ska dit. Det är bara besvikelse. Du är 300 mil då. Please. Något ställe måste ju finnas kvar som du har någon anknytning. Jag har en tvätt här på 23 år, Anja. Nej, jag vet, men du... Jag vet inte, det känns som att jag får tjata på det hela tiden. Ne bi ni ja sam sebe prepoznala nakon toliko godina. Živjeli.